är det vi jämt hör från liberaler? Jo, vi får höra att de är så goda som alltid står på rätt sida av historien. Liberalas nya partiledare Johan Persson pratar hela tiden om att han tror på lag och ordning och står på polisens sida. Men frågan är, står verkligen Liberalerna på polisens sida när Romina, ordförande för deras ungdomsförbund, gillar en tweet där det står följande. Cirka 20 poliser kör runt och knackar dörr hos våra yngre idag påstår att ungdomarna umgås med kriminella på matcherna. Hashtag snutsvin. Låter inte som ett parti som står på polisens sida. Låter mer som ett parti som hatar och misstänkliggör polisen. Och inte bara det. Snutsvin står det uttryckligen på tweeten som Romina har gillat. Det här är samma parti som konstant pratar om att Sverigedemokraternas människosyn är så himla dålig och varnar för att SD kommer montera ner rättsstaten. Vet ni vad Liberalerna? Sopa rent framför egen dörr innan ni beskyller andra för att ha en dålig människosyn. Var lite ödmjuk och respektera det hårda arbete som svensk polis gör för att se till att vi kan vara trygga när vi går ut på kvällen. Allt annat är ett hån mot de svenska poliser som gör sitt jobb och skyddar svenska medborgare.